34,4 eller vilken matte du läser, så det kan vara 32,05, 41,19 eller 41,20. Okej, Kajsa ska lösa ekvationen 5. Vi skriver det. 5 multiplicerar med parentes. X sub 3 med 2 är lika med 30. Hon täcker över parentesen och skriver. Så har vi vänster led är lika med höger led. Så det ska vara 30 är lika med 30. Så därför är höger led 30. Det vill säga om vi täcker över den. Jag använder en annan penna för att täcka över den. Så. Det vill säga vi skulle ha 5 multiplicerat med någonting. Är lika med 30. Och någonting måste vara 6. Den som vi täckt över. X sub 3 med 2 är lika med 6. Det ska vara 6. Så det måste vara x är lika med 8. Därför är 8 sub 3 med 2 är lika med 6. Okej. Så skriver vi här 6 då. Det här är svaret på A. Och jag tror det är svaret på B. Vilken lösning har ekvationen? B är 8. Ska vi titta om det är sant. Så har vi 5 multiplicerat med x sub 3 med 2 är lika med 30. Så har vi 5 multiplicerat med 8 sub 3 med 2 är lika med 30. Är det lika med 30? Så har vi 5 multiplicerat med 6 är lika med 30. Jo, 30 är lika med